Bengt-Göran Kronstam, välkommen till Vinnord Grand Challenge 2011. Om du skulle ge lite tips hur man provar vin, vad skulle du säga då? Ja, all provning går till på, det är tre moment. Först så tittar man på färgen, sen känner man på doften och sen smakar man. Och ja, fjärde momentet är att man spottar ut också, för med så här många viner skulle det inte gå så särskilt väl annars. Så att du, när du bedömt färgen, vilket är väldigt enkelt, så luktar du på det. Och när man provar vin normalt så tar man och kanske analyserar det här och skriver ner en massa anteckningar. Det gör vi inte här, utan det är bara väldigt snabbt man bedömer om det är korrekt eller inte korrekt. Och sen smakar man på det. Det är svårt att prata med vin i munnen. Fast det gick snabbt. Ska det gå så där snabbt? Ja, det finns ingen anledning att göra det för länge. Utan du sköljer runt vinet i hela munhålan. Sen kan du naturligtvis sörpla lite då så att de här ångorna kommer upp i näsan så att du känner det. Men sedan, även där bedömer du då att det är helt korrekt. Och i det här fallet så bedömer man alltså prisvärdet rakt upp och ner. Så det ska vara en väldigt snabb och väldigt effektiv provning. Det är många viner som man ska hinna med. Och här har vi en blindprovning från 800 viner ner till 39 viner. Vågar du chansa på vad du provar? Ja, jag vet att det här var ett mousserande vin och det var med all säkerhet en champagne, för det var väldigt, väldigt bra. Så att man känner igen vissa riktlinjer, men vi försöker inte analysera på det sättet, utan det är prisvärdet som är själva poängen i det här. Men du valde en champagne i varje fall? Ja, du sa att jag skulle visa det här, så då tar jag en som jag tyckte var väldigt god. Ja. Det här var den jag tyckte var godast rent kvalitativt, det bästa vinet tror jag. Stort tack. Tack.